Hallå och välkomna till avsnitt 73 utav min RTG, och idag så ska vi öppna en massa packs, och vi packar faktiskt en jäkla massa fantasykort. Men vi ska även ta och öppna Hero Picket och även den nya Partybag SPC. Har ni gillat videon så får ni gärna ta och droppa en tumme upp, och glöm inte heller att prenumerera på kanalen, så tar vi hoppar in i videon. Vi ska öppna en jäkla massa packs helt enkelt, det är det vi ska göra. Vi ska grinda packs, vi ska... Jag vet inte. Idag ska vi ta ett beslut om vi ska använda picks eller om vi ska öppna... Om vi ska öppna picks eller om vi ska börja med FC Fantasy-uppgraderingarna. För jag har inte gjort någonting än så länge. Jag har inte startat uppgraderingarna. Jo, en har jag gjort. Jag har gjort en av dessa. Men jag vet inte riktigt. Pixen är ju alltid nice. Men samtidigt, kan vi göra alla målsättningar? Kan vi göra alla målsättningar på den här fantasy-uppgraderingen? Då är den också jäkligt, jäkligt fin. Så att allt handlar om... Allt handlar om vi kan liksom grinda så mycket pack som möjligt. Jag känner väl att vi ska kunna göra det. Ja, men där har vi en. Alltså, vi får ju några fina, jäkligt fina packs liksom. Vi får 80x10. Vi får 81x11. Vi får 85 plus play pick. Vi får 83x10. 81x11. 83x10. 85x3. Och sen får vi utöver allt det där, så får vi även ett 83x20 när vi har slutfört allt liksom. Har du också tröttnat på att möta lag som dessa i FUT-champs? Gå in på YouSendWhy i så fall och köp FC24 coin. De är både snabba och pålitliga, och de har även extremt bra omdömen på Trustpilot. Glöm inte att använda koden OCKA för att få 6% på hela din order. Jag har bestämt mig. Vi tar och påbörjar FC-uppgraderingarna. Vi får sjuka packs liksom utöver alla picks. Och pixen, så här är det ju. Nästa vecka på måndagen, då kanske vi inte har picks igen. Då kanske vi har uppgraderingspaket. Och då sitter vi där med våra non-rares och inte kan lägga in dem i någonting. För vanliga uppgraderingspaket, det vill vi inte göra. Liksom så här 81x2. Om det skulle komma sådana nästa måndag och vi är fast med dem en hel vecka. Nej, men det är ett L. Det är ett fett L. Så att vi gör så. Vi har FC-uppgraderingarna. Ett bra tag, eller 10 dagar eller någonting. Vi har en massa guldspelarpaket och sånt, så att vi kommer få en massa non-rares. Så vi tar och påbörjar dem, och sen ser vi hur långt vi kommer. Och sen så kan vi även göra mycket exchange, om vi nu skulle vilja, med våra högratare. Det blir jäkligt nice. Och idag så ska vi även öppna en jäkla massa 83x10 pack. Vi ska även ta och bygga det här 87 plus spelarvalet som kom igår, alltså onsdag 19.00. Detta ska vi ta och bygga. Spelarval 87 plus, Vintervildar, FC Dubbelnatur eller Team of the Year hedersomnämnaren. Den ska vi ta och bygga idag också med den fodden som vi får. Men vi gör så att vi hoppar igång helt enkelt med lite packs. Där då, vi har en Sané till att börja med. Vi ska se här om vi kan skicka in Sané till någonting. Kanske att vi kan redan skicka in till det här spelarvalet. Det är två trupper och jag vet inte riktigt... vad det är vi behöver. Vi behöver alltså ha en 85 rated trupp och en 83 rated trupp. Det är inte jättemycket. Vi kan bara göra det en gång. Frågan om vi skickar iväg även ett vi kanske även skickar iväg ett hero pick idag. För alltså, vi måste ändå göra något med våra 84. Och här har vi en trupp med 84. Så vi skickar in Sané här, så får vi se hur långt vi kommer på denna. Men sådär då, vi tar och skickar in Sané till hero play picket. Lite av en LSPC egentligen, men jag har inte så mycket annat att lägga in våra 84 i för tillfället, så vi gör så. Oh, var en Team of the Week va? Fina Team of the Weeksen i dessa packs. Och han räknas inte ens som en rare-spelare med tanke på att vi har en rare där. 11 guldspelare. 51 spelare, 14 sällsynta. Ja, men det här är ju ett otroligt paket. Är det? Det är en Team of the Week va? Det är det. Det är en Team of the Week. Det är alltid någonting, är det? Dubbel. Ja, men nice då. El Canus får vi där. 85 rated inform. Informsen, de tar vi, för vi behöver ju ha dem för, eller till 83x10. Så det där är riktigt nice. Vi tar och sparar allt. Och sen så har vi alltså det där. Så då kan vi göra så här. Att Spitze, Kramaric och El Canus kan vi ta och slänga in till ett 83x10. Och resten skickar vi in till en uppgradering. Där då, skickar in de duplicatesen. Det blir bra. Det blir bra. Andra 51 spelarpaketet idag. Vi har en show där. Ja, men en 85 i alla fall. Det är väl... det är alltid någonting. Det är alltid någonting. Vet du vad vi gör nu då? Vi tar och öppnar ett bra paket. Vi har öppnat lite halvkassa paket än så länge nu. Så att vi gör så att vi tar och öppnar ett 83x10. Kan vi ha en fantasy? Det har vi inte. Men vi har i alla fall en walkout. Vad är detta för något? What? Va?
Vi får två stycken walkouts. Men fantasyn kommer alltså inte före Modric. Även fast hon är 87 rated. Jag tycker jag faktiskt är. Jag tänkte direkt. Det måste vara en tjej. Men en guldtjej som är högerback. Tysk från Freiburg. De är alltså längst bak. Det är det som är grejen. Okej. Nice då. Vi har ju en 83 rated trupp här. I det här spelarvalet. Så vi kan väl ta och skicka iväg 83an. Där gör vi. Där då. Vi tar och skickar in. Var det någon skickar vi in någon duplicaten ens där? Ja, det gjorde vi. Bra. Och sen så kan vi göra så att vi skickar in Lukaku in till ett Team of the Week play pick gör vi. Vi tar det till 83 gånger till bara för det. Ja, vi har en fantasy. Vi har en fantasy. Spanjor. Anfallare. Aspas. Aspas. Iago Aspas. Det där är väl inget. Alltså jag vet inte. Jag har ingen koll faktiskt på priser på fantasykorten. Men och han är redan uppgraderad. Just det. Aspas 89 uppgraderar. Nice, nice, nice. Vi har ingen annan walkout dock. Men ändå, en 89 rated Aspas fantasy. Det tar vi. Ska bara kika priset på den här killen. Ja, men cirka 30-35k. Där då. Vi tar och skickar iväg våran duplicate Sané. Och vi hämtar hem vårt första Team of the Week. Spelarval för dagen. 83 plus. Let's go. Spara det där. Skickar iväg första. Kom igen. Mikkel Merino. Det tar vi. 88 rated Team of the Week. Alltså det är jäkligt fint där. Vi tar ett bra kort nu. Blanda lite. Blanda och ge lite. 83 gånger 10. Kom igen. Har vi. Oh, striker. Målvakt. Vi har i alla fall en walkout. Vi börjar med Chesney. Ingen dubbel. Lite tråkigt. Lite trist. Åh, Jutta. Lilla jäkla Jutta. Där har vi en tills målsättning slutförd. Alltså det är ju. Vi kan väl hämta ut. Vi ser vad vi har att hämta ut där. Vi har även lite mer saker, men vi kan vänta lite. Utan vi hämtar bara från fantasy uppgraderingsperfektionisten. Och det är alltså 10, 15 och 20 slutförande. 1, 83 plus playpick, 83 gånger 2 och ett guldspelarpaket premium. Ett 25k-paket. Alltså det som är nice med de paketen, det är att vi får 9 non-rares där. Så vi kan göra fler liksom, fler ut, på grund av den. Så det är alltid någonting. Vi tar och öppnar detta då. 83 plus playpick, 3 spelare får vi välja mellan. Jutta, din gamla mu. Men, vi tar henne. Vi måste ta henne. Vi har absolut inte en bel där. Men, Jutta. Vi kör ett schysst paket nu. Vi kör ett 83 gånger 10. Vi blandar och ger lite. Vi har i alla fall en walkout. Ingen fancy. Kanske att det ligger någonting bakom. Vi har en daglig dos. Toni Kroos. Och vi har även en till walkout. Dubbel walkout minst i alla fall. Mbappé, är det nu det händer? Det är det inte. Vi får vänta lite med Mbappé. Vi har en kobbel där. Nej. Vi gör så här. Men vi skickar in Lukaku och kobbel kanske till det här sista picket. Eller sista truppen på picket. Den här. Vad är det för trupp? 85 rated trupp. Men det blir faktiskt perfekt. Vi tar och skickar in våra duplicates. Kobbel, Lukaku och Oka. Han hämtar hem ett litet playpick. Ett litet spelarval. Ett 87 plus spelarval. Vintervildar, Fiverr Size eller Team of the Year Honorable Mentions. Kör vi. Och vi kör en liten stat reveal på denna chatten. Vad har vi första spelaren? Vi börjar med ett ice-kort alltså. Kan det vara en Richarlison? Kan det vara det? Vi börjar med en Alexis Sanchez. Och jag tror det stod CDM. Alltså det där kortet är väl inte asnice. 88 rated. Ja, vi hoppar vidare till nästa. 3 spelare får vi välja mellan alltså. Andra spelaren. Det är faktiskt en Team of the Year Honorable Mentions. Tänk er Vinny. Det kan även vara en Kane. Troligtvis är det en Kane. För det såg många Kanes igår gjorde jag. Diani kan det också vara. Vi tar och kikar. Vi tar och kikar vem Team of the Year är. Men Bernardo Silva, det tar vi ändå. Det där är jäkligt nice fodder. Troligtvis kommer vi inte använda honom. 95 dribblingar och så, dubbla playstyles. Men ändå, det är ett bra kort. Men även jäkligt bra fodder liksom, 91 rated. Det tar vi, sista spelaren då. Vi har ett 2 stycken Team of the Years. 2 honorable mentions har vi. Ish. Vad har vi då i tredje och sista kortspelaren? Vi har Trent Alexander-Arnold. Men ändå, vi får en Bernardo Silva. Vilket är ett litet W foddermässigt. Yes, skickar. Eller vi tar Bernardo Silva där. Men alltså, decent. Alltså, han kommer inte komma in i någon startelva och så. Inte på någon bänk heller. Men bra fodder i alla fall. Där då. Vi har även chatten. Vi har även
ett litet hero play pick. Inte illa. Ett spelarval standard 3 und UCL UWCL hjälte player pick 87 plus. Fyra spelare får vi välja mellan. Det är ändå rätt så nice att vi får välja mellan fyra spelare. 87 i rating minst. Ja, vi får se. Vad har vi då första spelaren? Vi har ett Champions League-kort. Vi har Champions League-en. Vad har vi? Ole at the wheel. 88 rated. Ja. I alla fall en rating högre än 87. Nästa spelare då. Ole är första spelaren. Vad har vi där då? En vanlig tror jag. Ja, det är en vanlig. Vi har en Nakata. 87a. Ja, riktigt pissigt än så länge. Nästa då är också en vanlig. Är det en vanlig så är det enda vi kan få som är bra är väl typ Ginola, kanske Lucio, kanske Company, men jag tror inte att de kommer inte in i ett lag. Vad har vi då? Vi har en Carlos Tevez. Alltså, det är ett okej kort, men det är inte riktigt tillräckligt bra för tillfället. Sista kortet av fjärde och sista vi har ett till vanligt. En till vanlig, vi har en Rui Costa. Nej men alltså, det där var ju faktiskt bland det sämsta jag har sett. Ja, nej, fy fasen var ruttet. Vi tar TVs, det är väl det bästa kortet och det är även högst rating liksom solskär. Ja, nej, vi tar TVs. Vi ska även göra, vi måste göra klart hem också idag. Van Dijk ska hem, vi tar öppnat 83 gånger 10 bara för det. Ingenting med optimik. Av här då. Har vi en Bruno? Det har vi. Riktigt nice fodder där i Bruno Fernandes. Frågan om han är duplicate. Är han det? Då skulle du faktiskt kunna göra klart hemfällen idag. Jag är lite tveksam. Alltså jag funderar lite på vart vi skickar alla våra 84 och 83. Det kanske är till Team of the Week-pixen i och för sig. Där då. Vi har till lite Team of the Week-pick. Andra för idag. Trevligt. Van Dijk, Mbappé, kom hem. Då gör vi så här faktiskt. Att vi tar och väljer Joao Gomez. För vi har ju en trupp kvar på Hemp nu och den kräver en Team of the Week och det är en 87-ratad trupp. Det är ju helt fantastiskt där. Vi tar oss slut för Hemp. Det är vad vi gör. Vi skickar in bara en duplicate Joao Gomez och vi tar oss slut för och hämtar hem Hemp. Vi säger varmt välkommen till Future Stars Lauren Hemp. Hon är hemma. Välkommen till Okas RTG. Vi tar öppna ett 1-83x10. Inget specialkort, men vi har en Chesney. Okej. Börjar med Chesney, har vi dubben? Det har vi. Dubben är där. Vad har vi bakom Chesney? Vad har vi för andra walkout? 83x10 alltså. Bruno Fernandes, vi skickade precis in honom. Vilket betyder att detta inte är en duplicate. Ja, men det är riktigt nice. Vi tar 83x10 nu då. Ja, vi har en fantasy. Let's go, Frankrike. Benjamin André. Ja, vi har i alla fall en till fantasy. Det är alltid lite kul att se, va? Höjle med hattrick. Ja. Är han tillbaka då? Var inte han skadad senast? Ja, vi tar det till 83x10. Det var inte meningen. Men here we go. Mbappé i Milan. Ah, dubbel. Dubbel walkout. Mbappé. Rodri. Riktigt nice vad det är. Rodri. 89 och 87an. Det är faktiskt nice. Frågan är om vi skickar in en liten exchange på honom. Det kanske vi gör. Med 51 spelar piket 2 vi i alla fall för en Rodri. Tredje picket för dagen. Har vi en Mbappé? Alltså vi har byggt många Team of the Weeks. Alltså Haller. Släng dig i vägen. Jag har öppnat många Team of the Weeks senaste månaderna, senaste veckorna. Inte jättemycket bra, men vi skickar iväg. Ja, det var det sämsta idag. Terciano. Only leaving me broken. Trent! Bronze. Men vad är det här? Det är ju ingen brons. Alltså, har vi fått en enda walkout ifrån dessa 77x3-packs? Jag vet inte. Ja. Okej. Okej. Jag vet hur ni funkar. Men jag ska faktiskt försöka börja spela in lite IRL-grejer. Saken är bara att jag måste...
Åh, har vi Oblak? Eller nej, jag menar, vi har honom där. Aj, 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 vi har fina jäkla Kobel. Kobel, Kobel är hemma. En 87a, 177x3, det är fantastiskt. Nej, men jag ska nog köpa liksom en så här, inte en vloggkamera, men typ. Det blir ju en vloggkamera typ. Men att börja spela in lite fotbollsvideos och sånt till våren är min plan. Och även spela in lite mer IRL-content liksom. Precis som Jonkan gjorde nu. Hans senaste video var ju riktigt nice. Ta och skicka iväg, 183x10. Ingen specialkort, vi har en höger ytter. Vi har en Beth eller en Saka. Vi har dubben också, viktiga dubben. Vi har vi har Saka där. Vad har vi mer då? Modric, ja men det tar vi en 86a och en 87a. Vårt fjärde Team of the Week spelar valet. Kan vi ha någonting nice den här gången då? Sen fick vi en Tarciano, 85 rated. Vi tar inte, sparar inte resten utan vi... ja men titta där. Ilka Gündogan, 88 rated. Ja men det är otroligt bra. Otroligt bra fodde va. Ja, alltså, ja men precis. Man borde kunna göra fler samtidigt. Jag håller med dig. Gör i alla fall två samtidigt eller någonting. Visst det kanske inte heller är optimalt. Fantasy! Det är Politano. Där är han hemma. 77 gånger 3. Och vi har en... Politano. Riktigt nice. 19 spelar paketet. Ingen walkout va? Vi har en Team of the Week dock. Anfallare. Tänk om det hade varit mittback. Holländare Team of the Week. Vi har dock en De Jong där 87 rated. Det där tar vi. Vi tar ett 83x10. Ingen specialkort. Vad har vi då? Tysk CDM. Anfallare Kylle va? Eller... Vi har en fantasy och vi har även en Joshua Kimmich. Igen så blir jag lite smålurade så att säga. Att titta där. Jaha! Jaha! Molina packar vi. Två stycken fantasy i samma paket. Sista paket för idag. 83x10. Kom igen. Nej, Team of the Week. Jag trodde det var ikon där ett tag. Spansk anfallare. Är det Aspas? Det är en dubb. Nej! Ja, men titta där! Titta där, vi börjar med Aspas. Van Dijk!